Och när ingenting stämmer med allt, då stämmer allting med någonting. För något vet vi väl om allt, och då stämmer väl någonting med allt vi vet. Och i vinster och förluster vi hade idag, där sitter vi och tjänar pengar för att vi också hade rätt att vara. Då vet man hur en man får vara. Han känner i gamla tider hur vi äldre även sa att även här har vi fred. Men nu känner vi lite mer och är gladare för vänner som i framtiden vet att vi som i dåtiden gick ner oss i ett träsk fick lära oss att även i ett fläsk får man känna sig lite grann ibland när man går där och stoltserar och håller i hand. För nu kan ni veta mera sen. Gissa om det här blev en finare vän att känna till om sig själv. I ett gammalt försvar hade vi andra sätt att vara än ni tänker idag är så bra. Då var man grann, må du tro, om man var rund och förstod att här var man ingen spelevinker som bara drog när man fått som man ville. Här gjorde man som man ska, håller i hand och väljer att vara bra. Det är då hon sätter sig ner, bjuder på sig själv, men förstod väl efter ett tag att nog borde hon fått något tillbaks. Så hon gav han en vän att hålla handen med igen. Men då förstod han att nu ska hon ha någonting betalt utan att det kändes skämt. Det är då hon vet lite mera sen. Men nu håller vi ordning och i hus och hem. Där har vi vanliga gamla tider att vara. Om vi vågar vara vänner med alla tider vi var.